Asphalt. Vänster 5 minus över grön, grön 50. Höger 5 minus 60, vänster 5, 50. Höger 2 minus, halvlång i vägskäl 40. Vänster 4 plus, grön. Höger 4 plus, 100. Grön, vänster 4 plus, lång 100. Höger 3 plus. Vänster 2 minus. Höger 5 minus 50. Vänster 2 plus, öppna lång. Höger 2 plus 50. Höger 2 plus 40. Vänster 4 minus eller grön 100. Tack, vänster 2 öppnar 80. Höger 5 minus över 4 plus över krön 80. Vänster 3 halvlång 50. Höger 4 minus 100. Höger 4 över 3 minus. Vänster 3 över krön 50. Vänster 4. Kort höger 2. Höger 4, 40. Vänster 4 plus 100. Vänster 1 i vägskäl 150. Vänster 4 plus halvlång 80. Vänster 2 plus lång asfalt 40. Höger 3. Grus 80. Vänster 1 i vägskäl 100. Två krön 40. Pass. Lyft. Håll vänster 250. Höger 2 till vänster 1 minus över grön. Höger 1 40. Höger 3 plus. Vänster 4 över sprätt 150. Vänster 4. Höger 2 till vänster 2 minus 60. Höger 3 minus i vägskäl 40. Höger 4 över krön 40. Öppen vänster 1 till där inne. Till hårnål höger i vägskäl 50. Höger 3 200. Vänster 4 i vägskäl nummer 3 minus. Till vänster 2 plus i vägskäl 60. Höger, höger 5 minus till krön 20, öppen hårnål höger i vägskäl, hinder inner 50. Höger 4 minus 80, vänster 2 minus 40, krön till vänster 3 plus över krön halvlång, höger 3 plus 30. Vänster 5 minus 30. Oj, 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 oj. Det var synd att det var färdigt. Och vi kunde ju åka en gång till.